Jag vet inte om man ska se det som en pik eller inte, men jag har fått lite städkit helt enkelt. Bra golvslag, Antero. Just, jag har precis gjort en hejo. Det är helt sjukt. På det hålet vi är banväg på också. Hål 12 vid Finspång. Fötterna i backen, slå igenom. Det ringer på när man precis har pratat om. Ja, då måste Rosen sätta dem för att vinna, annars har vunnit. Då kan man konstatera att det blir en jävla tung runda det här då. Och sen samtidigt där. Ser ut som så dansar. Hola! Idag är söndag den 25, jag fyller år och nu ska vi se. Halloj! Vi ska dra till badet. Och mejsa. Får vi plats alla? Det får vi va? Ja, hon kommer. Jag var ju ivrig. Jag var ju tvungen att springa ner och springa upp. Va? Vad menar ni? Stäng av. Åh, blomma! Vad mysigt! Ja, men jag, ni är inte med i Simmar du bil? Åh gud vad gott. Har du gjort det här? Pesto? Ja. Det måste vi filma. Nej. Jo. Ni är YouTube-kändis. Men grattis för det här. Ja, men tack som fan. Vad gulliga ni är. Grattis. Sen här är också... Åh, ännu mer? Hela den. Men skojar du? Väska. Jag gillar ju mina påsar dock, men... Nej, det kommer inte hända. Vadå? Nej, det är inte bra. Vad menar ni? Den är jättefin. Ja, den där är jättefin. Ja. Men titta i. Jag hörde grejer i, man. Jag vet inte om man ska se det som en pik eller inte, men jag har fått lite städkit helt enkelt. Det var ju väldigt roligt faktiskt. Det var så kul. Era galningar. Förra året fick en brandsläckare. Jo, förra året fick en brandsläckare, det stämmer. Fan, då blir det fan pestopasta ikväll, tror jag. På Mella var med på YouTube eller? Jag kan filma Mella sen så. Ja. Ja, men det var ju trevligt. Vilka härliga presenter alltså. Blommorna blir bra alltså. För Jessica vet ju inte om att två av hennes växter jag fått körda. Men det får hon ju reda på när hon ser det här. Ja, mycket. Mycket kul. Jaja, vi ses på badet. Då är vi på väg mot badet. Alltså det är ju en drömdag alltså. Det är inte helt tokigt förlor i juni ändå alltså. Alltså mamma Jessica och Finne ska bada. Ja, jag kanske ska bada. Jag har inte med mig min fetvadd. Kära vän, du kan väl bada upp i halsen. Vad sa du? Du kan ju bada upp i halsen. Ja, i och för sig men. Men. Jag får en båtsemester till något på göra. Ja, men då blir det ju blött i örat. Då får jag bekymmer. Det är faktiskt rätt fint. Och jag blir sugen på att man spelar fotboll då. Det var lite folk ändå. Så inte så mycket. Fint. Så, hej och ho och allt. Jag är i Linköping och ska åka hemåt från Finspång. Imorgon är det jobb igen. Öppning. Jag har träffat Johannas dotter första gången. Det var riktigt spännande och kul. Får vi se vad omdömet blir. Från hennes sida så att säga. Otroligt nervös såklart. Men spännande. Ja. Just nu spelar Norrköpings damer mot Linköpings damer. Hoppas vi på Norrköpings seger såklart. Så idag kunde jag inte åka in och kika. Utan valde att prioritera det här såklart. Ja. På onsdag ska jag spela in, eller vi ska spela in video mot Anneli från Katrineholm som även finns på Instagram. Men där kommer ni få se länkar och sånt i videon sen till hennes. Också det är golffrälst så att säga. Så det blir sjukt spännande. Ska vi se om jag hinner med att köpa en korv eller något någonstans här. Jag är egentligen inte så jävla hungrig, men jag tror att jag har varit så jävla fokuserad idag så energin tryter så att säga. Så är det, vi hörs! I
We were meant to be, no doubt. A teenage love. Everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know. En gubbe man är. Tjena på er. Ta en rätt varm powerwalk upp till banan här. Firar in 5 semesterdagar med en tänka händelserik vecka. Jag ska hänga med my girlfriend då. Ja, men ni fattar, med Johanna helt enkelt. Oj, tack så mycket. Och sen så ska jag spela in en video. Och så ska jag vlogga nu idag, tänker jag en del. Ska jag ha golfmöte med grabbarna strax här på Discord, heter det va? Vi har även en reel som har gått bananas på Instagrammen. Följ oss gärna, golf_livet. Den har 165 000 visningar. Vi blir ju dock fundersamma om det blir något konstigt där liksom, men ja, mäktigt är det ändå, måste jag säga. Ja. Nej, jag ska väl applicera lite så ni får hänga med lite på den här resan med Johanna. Var det så att jag träffade hennes dotter för första gången igår. Hon har träffat min och det har funkat bra. Tänker vi bägge två, så det är jävligt kul. Det känns seriöst och det känns fint. Och jag blir glad. Det kanske till och med syns när jag pratar om det. Hon är bra. Sen är jag bra, men det vet ju ni redan. Men det kan ju inte hon veta liksom. Ja, nej, men det känns bra. Ja, vi hörs senare. Hej hej. Så, första utslaget. Är väl inte jättebra, men man är med i alla fall. Vi ska tydligen lira sticks också. Så att nu vart det ju ett helt annat allvar för den här rundan. Ska jag inte torska mot Dr. Golf och Dennis här borta sen. Ja, så är det. Ser bra ut. Bra Dennis! Ja! Vi alla startar med en bogey faktiskt, så det är tvärlika nu så sticksen går vidare. För vi får med Dennis här och se. Han brukar faktiskt driva bra. Fast det är ju sant. Den är dunder! Snyggt Dennis! Bra. Inget underslag, men den är jättebra. Då slog jag också en jättebra träfemma. Som jag inte trodde skulle ha någon möjlighet. Oj! Kom en boll? Vad var det som rasa? Det var en boll som kom. Var det en boll? Var det inte det? De skrek ju få. Jag tror det. Ja, men jag hörde vi, jättesvagt. Vi kanske har det på film. Jag filmar ju, ja, men jag tyckte det smalt till med. Jag vet inte om de skulle smita ett högre om vi ska leta. Ja, nu ska vi få. Ja, jag tar en kik den ändå till. Vad sjukt, jag tror. Ja, här är den. Här, Swixon. Här är den. Den var jävligt nära. Ja, bra va? Men det ligger öppet där. Kan medge att Dennis precis tog dubbelstick då. Så Dennis har 2, doktor 0 och jag 0. Lite höger ändå då? Höger, men den är okej va?
Drömväder? Alltså vädret, mina vänner, det är helt otroligt. Det är bara njuta. Man kan inte ha det så mycket bättre golfmässigt. Det verkar vara bra. Ja, som sagt. Så delat stick, så nu är det 2 stick på spel här. Tur man fick Lanis. Klassiska ruffelletandet då. Nu är det tjockt, mina vänner, men det är bra. Då är det ju vi som brukar ligga på fairway, har ju lite fördel numera. Jag är så jävla ormrädd, det är därför jag inte hjälper till och letar just nu. Ja, det är jättebra. Den är bra ändå. Snyggt, Dennis. Tack. Ja, det se om vi kan fånga någon mästerputt där uppe då. Han verkar klara. Nailar vi upp den här på pin och plockar hem 2 stick. Det är värd. Bra golvslag, Antero. Fitt! Jag har en liten uppdatering efter 9 hål då. Jag har ju då 0 stick. Och ändå tror jag att jag ligger 1 under handicap. Eller på i alla fall. Så då är det inte så mycket att göra. Dennis har 5 stick och Öge 3 då. Och 1 i spel nu då. Så bak 9 nu får jag leverera lite. Bamse blir jättebra. Den kan behövas. Matero? Hur känns det? Ja, just, jag har precis gjort en hejo. Det är helt sjukt. På det hålet vi är banväg på också. Hål 12 i Finspång. Ja, det är galet. Nu ska vi ta en hejo. Grattis. Ja, tack som fan. Tja, då är det dagen efter hejon då. Jag skulle egentligen gjort något form av avslut igår på vloggen. Men det var rörigt så att... Det blev inte så, helt enkelt. Nu står jag och väntar här. Vi ska åka iväg och spela in en video då, idag. Som jag nämnt några gånger innan. Och idag smäller det. Jag är superjävla taggad efter gårdagens hio och drar till med en vinst. Jag tror det blir tufft idag. Hon har Anneli som jag ska möta har väl ett... Alltså, hon har väl 10 handikapp, jag har ju 11 ish liksom. Så att det blir en tuff match, inga extra slag. 9 håls slagspel match då så att säga. Och det här är första matchen och det blir på min hemmabana. På blå slingan, det gjorde Hio igår, så det är gott omen. Och så ska vi mötas i Katrineholm sen någon gång i sensommar höst. Det blir nice. Och jag vill inte torska detta. Jag vill se hur mycket vloggat det blir från själva videonspelningen. Det märks. Vi kommer gå första 9 för sig. Som uppvärmning kan man säga. Så jag kommer ändå köra en handikappround också. Mitt i allt då. Det blir bra. Jag hoppas ni njuter av det vackra vädret. Jag tycker dock att det är ett par grader för varmt. Min kropp gillar ju inte det här helt och hållet. Men. Hellre detta än kyla liksom. Säger ni som gillar det här. Nej, men det blir bra. Imorgon ska jag för övrigt åka till Johanna igen. Och det ska också bli dunder. Så jag ska få träffa hennes härliga dotter en gång till. Och det blir spännande. Och så ska hon träffa min dotter igen på lördag. Det blir supernice. Det gör mig glad liksom. Så, då är vi uppe på banan. Värmer upp lite här. Träffar lite folk. Rickard, Macke och lite härliga tjejer som inte vill vara med. Eller tjej som inte vill vara på bild. Annie har inte så mycket att välja på. Hon ska ju möta i match liksom. Ja, men det blir bra. Det är lite bra. Något för varmt för min del. Så det kommer jag skylla på tills... Jag har vunnit. Då kommer jag ju tycka värdet var helt okej. Så är det. Känns puttningen bra då? Jag tycker det. Ja, bra, bra. Helt OK. Helt OK. Ja, min putt. Jag har slarvat så jag måste tagga upp på det där. Och skärpa mig. Men det blir kul. Men först ska vi köra första 9 som uppvärmning. Och sen jävlar kör vi.
Men vad bra. Ja, men det var ju inte farligt, var det där? Nej. Det är så svårt att veta liksom hur... Ja, men eller hur? Jag har stor lätt. Hade du inte rätt? Ja. Tjena! Har du bara skenat på Ampere? Ja, absolut. Vi ska filma sista nio bara. Ja. Så, uppvärmningsnia då. Vi fick med oss Christian Gatz i bollen, eller kanske en annan sagt i och för sig. Stör hans puttningar. Ja, det blev ett par. Ska vi se, Anneli puttar för par eller? Tre poäng. Snyggt! Snyggt! Och jag puttar inte ens klart. Jag bara värmer upp för jag har fullt fokus på nian nu. Jag känner att jag är så varm i själ och kropp och hjärta. Så jag vill inte förlora. Även om det kommer vara jävligt trevligt att spela. Så nu jävlar ska jag... Vad heter det? Bara hitta fokus. Spela! Tack! Bra! Underbart, tack Rickard Karlsson. Jag vet att du tittar. Bra slag. Ja, du är ju i stor form, så du är ju stor favorit sen till matchen då. Ja, vi får fråga mer spelaren. Fick du med den där driven? Jag har med den, men det blir ingen tracer, det är bara till bloggen. Men den är med. Den är smetad. Ja, jag vilar upp mig till matchen helt enkelt. Och att vi har lite smygtidspress då. Men värmen tog på mig. Jag vill ju inte förlora. Men jag kommer att vara sjukt trevligt ändå som sagt. Men sen ska ju tävlingsjävulen på. Så är det ju bara. Filma Annelies live här också då. Och som sagt, ni som inte vet, det är Christian som sponsrar med mickar och vi är evigt tacksamma, såklart. Utan, svettigt är det. Men utan de lokala vännerna som ser nytta med golfkanalen så hade vi kanske inte haft någon. Ska vi se så här stämmer på rätt sida. Ja, absolut. Nej, precis. Den blir okej. Okay. Den är förbi träden. Det kommer att vara bra vinkel. Och jag spar mig som sagt. Ja. En pitch eller? Ja. Den ser bra ut om den kickar höger. Ja, det är bra slag i alla fall. Har du bara lust att filma mitt slag? Bra skitslag. Aj, aj, aj. Alltså, en hundring på up and down därifrån. Nej, den är ju så duffad. Halloj! Semesterdag. Underbart väder. Något för varmt för min smak, men... Man ska ju inte klaga, säger alla. Idag blir det att åka hem till Johanna och hänga med henne och hennes härliga dotter. Det blir underbart. Sen väntar en helg med Johanna. Så det blir inte mycket golf nu de närmaste dagarna. Men det gör inget. Jag kommer hinna spela golf. Man får prioritera. Nu är jag faktiskt ute på en liten powerwalk igen. Som sagt, som jag varit inne på innan så har jag ju... Jag ska inte säga slarva, men lite så faktiskt. Men jag har haft mycket annat att göra. Och det är fortsatt fullt upp med kanalen och grejer, saker tar till. Men det är jävligt roligt. Men det är varmt nu alltså. Men jag vet inte om ni ser, men tröjan jag har på mig nu. Dålig vinkel kanske. Har jag på mig en video från typ februari. Då sitter den lite tajtare i alla fall. Så att jag tänker till att börja med nu ska jag väl bibehålla det jag har gått ner i sommar i alla fall. Man vill ändå njuta lite av livet alltså.
så kör vi den hårda kostlivsstilen sen i senhöst och vinter. Det tänker jag är ett rimligt mål för mig. Så är det. Kosten är ju sjukt viktig, men jag vill också bibehålla promenaderna liksom. Mår ju bra av det. Men det får gärna bli lite svalare så man kan sova lite bättre om nätterna alltså. För det gör jag inte. Vackra, härliga, underbara Fimpan alltså. Här har vi en riktig så här stand by me tågräls kan jag säga. Vågar inte gå ut här för det vill säga vad mycket ormar och skit, men kanske hade jag gärna filma där. Se om jag kan få någon bild av den. Ja, mysigt. Idylliskt skulle jag vilja säga. För er som gillar sånt. Jag gör det. Ibland. Ja, så blir det att promenera lite nu. Det blir en kort, hyfsat kort promenad, men det blir ändå en promenad. Måste handla och fixa lite innan jag ska till Hälliga Linköping. Ja, det är helt sjukt att säga Hälliga Linköping. Ni som vet, ni vet. Men det kommer bli dunder. Vi kör på det. Pass på att köra en liten härlig ensam lunch här. Jag mötte Johan faktiskt förut så jag vinkar på honom. Ja, tid är pengar och mat är tid. Tid är mat. Ja, måste effektivisera. Då man är äntligen på väg då. Det blir riktigt nice. Det blir kul att träffa. Träffarna igen. Ni vet, det blir mycket tjat om den här vloggen, men så är det ju. Drömmigt väder ute för övrigt. Det har jag aldrig sagt. Jag har också sagt att jag har fått en hio. Nej. Ja, hörni. Får se vad som händer här. Ni får försöka följa med lite grann i alla fall. Så där då. Då är man på gång hem efter en väldigt lyckad kväll, tänker jag. Hela Finspång, det är fullt med folk idag på centralstation, men det är väl härligt. Imorgon ska man hit igen, det blir dunder. Se hem och få lite härlig sömn. Trycka en glassbåt tänker jag göra, det ska bli jävligt gott när jag kommer hem. Åt för övrigt dundergod pizza Johanna hade gjort. Magisk helt enkelt. Ja, går vi snart in i en helg. Och sen två semesterdagar till, lite golf på måndag. Det är ingen golf i helgen som sagt. Men det blir dunder. Ha det så bra. Så hörs vi och ses en annan dag.